Ja, men på ett ungefär hur många? Kanske 6. Kan det hända en gång till? Ja, kanske om jag bara vill. Jag bara undrar, har du någonsin bankbont? Ska du ha en liten? Nej, tack. Jag är nöjd nu. Om det blir en stor fin. Tack, det vore kanske bra. Ska det vara något särskilt sätt? Åh, nej, du gör det säkert rätt. Jag bara undrar, har du någonsin gång på gång? Han ut som mer och sötare och bättre. Ja, men är han gammal? Nej, han är ung, men är ganska lång. Och du vet din pappa om det än? Nej, det får han veta sen. Ja, jag bara undrar, gör du någonsin på? Nej, det blir bara krångligt. Men det kanske om. Ja, inte vill jag verka vrång. Du, jag vet just precis vad vi. Nej, det är nog bäst att låta bli. Jag bara undrar, har du någonsin? Ja, gång på gång. Jag bara undrar.